Till slut var jag inte ens trött efter 150. Åh fan. Då åkte jag ner och testa. Tog 90 i bänken. Ja, det var på 3 månader. Tror du? 90 för kilo bänkpress. Ja. Imponerande. Bara parmhälen här i 3 månader. Det är faktiskt jävligt bra. Jag får snigga bänken. Kom igen. Du bryter du kom igen. Du bryter du handleden. Jaha. Du bröt handleden. Sen kan vi ta på det. Du gör en handled. Du gör som 120 kilos klassen. 60 kilos klassen. Jag tror jag bröt bättre med henne förr. Bröt alltid med henne. Det kom igen. Kör. 100% styrka. Där. Det är jämnt. Lars går upp i ledning. Norlund går upp och känner. Mats är på gång att ta en röka. På skenorna. Kom igen. Du vrider helt. Trycka på. Kom igen. Ja. Öss. 3. 2. 1. 0,5. Oj, oj, oj. Det är snyggt. Snyggt jobbat.